Alltså Marcus! Marco, jag fattar verkligen att du har sökt till The Noise. Du kan ju för fan inte sjunga. Tack Magnus. Men så du kan tänka dig bli min coach alltså? Absolut! Och du börjar bli lite till året. Det är perfekt i musikbranschen. Ja, om du vill floppa totalt. Vad kul! Vad blir nästa steg då? Jo, nu ska du börja köra bittra låtar. Om hur jävligt det är att bli gammal så att du inte ens orkar gå ut på krogen. Ja, men jag har ju inga sådana låtar. Det borde jag tänkt på lite tidigare. Jag har massor. Ska vi testa den här? Man har väl åkt ut en gång eller två. Nu är det slut med dricka, det är dags att gå. Ta ett varv runt huset för att nyktra till. För att man dansat drivigt och det blev lite spill. Vad kan man begära av en sån som jobbat häcken av sig hela veckan lång och bara vill ha lite dans och lite sång? Borta bra men hemma bäst, för inget slår en hemmafest. Inga låtsas poliser som bär det nu, och psykologiskt talar om nu är kvällen slut. Borta bra men hemma bäst, för inget slår en hemmafest. Ingen tråkig röst, nu är klockan två. Här kör vi bara på. Gå på bolaget fredag klockan ett. Sluta tidigt, börja grunda, kan det bli mer rätt? För gänget kommer klockan tre. Då är det bra om man redan hunnit med en runda eller två. Så att man vinglar lite men kan ännu gå. Det ska vara livat redan innan klockan fyllt 22. Tjenare Marcus! Har ni fest eller? Ja, men tjena Marcus! Nej, inte ikväll. Tyvärr. Borta bra men hemma bäst, för inget slår en hemmafest. Inga låtsas poliser som bär det nu, och psykologiskt talar om nu är kvällen slut. Borta bra men hemma bäst, för inget slår. Fest är att ta nära in till sängen, så man slipper att somna på bussen hem och vakna upp på spängen. Borta bra men hemma bäst, för inget slår en hemmafest. Inga låtsas poliser som bär det nu, och psykologiskt talar om nu är kvällen slut. Borta bra men hemma bäst, för inget slår en hemmafest. Ingen tråkig röst, nu är klockan två. Här kör vi bara på. Oho. Sit so.